Driv sakta men säkert fritt. Vi vänder bara höger insida och vänster insida. Förstått? Ha så kul! Kör! Nu gör du momentet likadant. Driver bollen. Använder båda fötterna. Vänder bollen med sula. Dribblar helheten. Det är allting där finten ingår. Dribblar allt ifrån jag driver bollen. Jag tajmar. Det vill säga jag bestämmer när jag bör göra finten. Så att den blir effektivast. Ta mig förbi motståndaren genom då finten, kroppsrörelsen och tempoväxlar. Så, bra Stefan. Driver mot mig. Bra. Utmana mig. Bra. Våga söka upp varandra. Spring mot varandra. Så ja, bra. För de allra yngsta kan man givetvis göra det här i ett gå-tempo. Att gå med bollen i lugn och ro. Lära sig stegvis. Alla de här momenten som är svårare. Det vi ska ha i åtanke lite nu när vi gör den är att det kommer komma spelare från sidorna när jag kommer fram här också. Dels en motståndare, sen kommer en rörelse från sidorna. Då får man värdera om jag ska göra finten åt det här hållet för att bollen är där borta i det här sammanhang eller åt andra hållet. Förstår in ni? Mot mitten, utmana motståndaren. Det är han ni ska springa till. Utmana, använd de finterna vi har pratat om. Bra. Bra. Sätter ner stöd i foten. Bra ställe. Bra Stefan. Viktigaste inlärningen att vi ställer oss rätt. Försöker träffa rätt. Sen kommer vi lära oss att skjuta hårt senare. Vad ska vi bestämma? Petter Furuset eller Andreas Dahl? Furuset. Bra. Då får jag vara Petter Furuset. Äntligen säger jag. Vi ser